Fråga nummer 21 i boken tänkte jag ta upp, för den är betydligt svårare än man kan tro. Uppgiften är att vi ska beräkna sannolikheten för att det i en slumpvis vald grupp på 30 personer finns minst två som har samma födelsedag. Det, om man tittar på den här så uppgiften, så det här kan vi räkna ut. Så det första vi får göra då, vi får göra ett antagande, det är att vi struntar i det faktum att det finns skottår, utan vi utgår från att alla år har 365 dagar. Vi säger också en slumpvis vald grupp, det betyder att vi har inte några tvillingar i gruppen. Det är ett sånt där antagande vi får göra. Så. Och ja, det här är ju ungefär att vad är sannolikheten att det är två elever i en normal skolklass har samma födelsedag. Det är ju faktiskt ett annat sätt att uttrycka den här uppgiften. Så vi börjar med att titta på sannolikheten för att alla har olika födelsedagar. Och då gör vi så här. Vi har 365 dagar på året. Och så gör vi så att vi placerar ut personerna, de här 30 personerna, en och en. Och sen så beräknar vi för sannolikheten för var och en. Sannolikheten för att var och en får var sin egen födelsedag. Så vi tar person 1. Och person 1 har ju naturligtvis 365 dagar att välja på. Det finns ingen. Vi har inte placerat ut några personer igen, så att person 1 kan inte få samma födelsedag som någon annan. Så att person 1 har 365 dagar att välja på och får garanterat en egen födelsedag. Alltså sannolikheten för en egen födelsedag för person 1 blir exakt 1. Person 2. Sannolikheten för att person 2 får en egen födelsedag. Ja, om vi placerar ut den här födelsedagen helt slumpvis, då finns det 364 stycken dagar som personen kan ta. Men det finns en dag på året, den dagen på året som person 1 har födelsedag på. Så länge person 2 inte hamnar på den dagen så kommer person 2 få en egen födelsedag. Sannolikheten, ja, vi har 365 varianter, 364 leder till en egen födelsedag. Så sannolikheten att personen får en egen födelsedag, 364 genom 365. Person 3. Ja, då är det två dagar som är, som sagt, vi ska ju ta sannolikheten för att var och en får en egen. Så vi utgår ifrån att person 1 och person 2 har hamnat på olika dagar. Då finns det 363 dagar kvar som person 3 kan hamna på för att få en egen födelsedag. Så 363 genom 5 är sannolikheten för att person 3 ska få en egen födelsedag. Så vi går vidare och när vi tittar här så ser vi att person nummer 30, det fortsätter ju naturligtvis på exakt samma sätt. Så om vi tittar här på uttrycket, ja, vi kommer ju dela med 365 hela tiden. Och här när vi hade person nummer 2 så fick vi ta det 364 här, person nummer 3, 363 här. Så att vi har alltså tagit 365 minus löpnumret här. Så har vi uppenbarligen lagt till 1. Här är vi 365 minus 1, 365 minus 2. Och där står det 2, där står det 3. Så att här kommer det naturligtvis då 365 minus 30. Men sen får vi lägga till 1. För att löpnumren skiljer sig 1. Här är det ju minus 2 när det är person nummer 3. Minus 1 när det är person nummer 2. Så det där uttrycket 3, 3, 6, genom 3, 6, 5. Så det här har vi sannolikheten för var och en att få en egen födelsedag. Och nu ska vi då räkna fram sannolikheten för att alla 30 har en egen födelsedag. Och då multiplicerar vi helt enkelt alla de här sannolikheterna med varandra.
Så 1 gånger 364 genom 365 gånger 363 genom 365 gånger 330 gånger och så vidare ända ner till 336 genom 365. Och om vi räknar ihop det här så får vi att sannolikheten för att alla har egna födelsedagar är 0,29. Så vad är då så är det ganska liten sannolikhet att alla får egna födelsedagar. Så vad är sannolikheten för att någon delar? Jo, det är ju naturligtvis 1 minus att alla har en egen födelsedag. Så sannolikheten att någon delar blir alltså ungefär 0,71.